gaska upp dig. Det är lösningen på allt enligt dig. Det skulle du ha sagt till Jesus på korset också. Ja, men gaska upp dig! Och vi har pejlat in varandra och haft så många scener ihop, så därför har vi lärt känna varandras svagheter och brister. Och där är vi nog rotar ibland och pejlar och så, som människor är och som kompisar är. Ja, du säger att du föredrar män. Visa det då. Kyss mig. Du är fördomsfull. Det finns en sida hos Uno som är den förvuxna tonåringen. Att man lär sig aldrig riktigt. Surprise, surprise! Man vet ju hur lätt bakterier sprids genom handkontakt. Han prövar precis allt. Han vill öppna alla dörrar, även fast det är pansardörrar som är låsta, som han springer rätt in i med pannan före. Men hur mycket dumt har jag gjort i mitt liv med smuggla kärnavfall? Håll käft och hjälp till.